Hej, det är vi som är Klara och Erika. Det här är vårt andra filmklipp i vårt projektarbete som går ut på att undersöka och förklara naturvetenskapliga fenomen. Fenomenet vi har valt att undersöka den här gången är metallföremål i mikron. Vad är det egentligen som händer och varför? Innan vi kan ta reda på det så måste vi veta lite mer om hur en mikrovågsugn fungerar. Häng med! Det som värmer upp maten i mikrovågsugnen är så kallade mikrovågor. De har en frekvens på 2,45 GHz, vilket innebär att de svänger med 2,45 miljarder svängningar per sekund. Vågkällan i mikron skickar in de här mikrovågorna in i mikron, där de reflekteras mot mikrons väggar, mot maten. Och det är för att mikrons väggar är av metall. Vågorna tar tag i de molekyler i maten som har en plus- och en minuspol. Till exempel vattenmolekyler. När vågorna sedan svänger så svänger molekylerna med dem. Som ni kanske vet så skapas värme av att molekyler rör på sig. Och det är på så sätt maten värms upp. De metallföremål vi ska testa att värma i mikron är sådana som man kanske skulle kunna stoppa in i ugnen hemma. Först ska vi värma vanliga bestick tillsammans med mat och utan mat. Och därefter gör vi samma sak med aluminiumfolie. Men vi vill inte att ni testar någonting sånt här hemma eftersom att det kan skada mikron. Så don't try this at home. Detta på? Jo, vår teori är att blixtarna beror på elektroner
eftersom alla metaller har massa fria elektroner runt omkring sig som kan röra på sig hur som helst. Som vi sa i inledningen så tar mikrovågorna tag i de molekyler som har en plus- och en minuspol. Och eftersom att elektroner är negativt laddade så tror vi att mikrovågorna tar tag i dem när det inte finns någonting annat som kan absorbera mikrovågorna, typ som mat eller vatten. När detta händer så är det elektronerna som svänger i takt med mikrovågorna. Och då kan det bli olika många elektroner i olika delar av metallen. Det kan bli ett överskott här och ett underskott där. För att utjämna skillnaden så hoppar elektronerna från där det finns många till där det finns få, så att det blir lika många på varje sida. Vi ser detta som en blixt. Och det är precis samma sak som händer när det är en riktig blixt, fast det här är i mycket mindre skala. Tack för att ni har kollat på den här filmen och vi hoppas ni tyckte den var intressant. Det här är den andra och sista filmen som vi har gjort i vårt projektarbete. Men om ni håller ögonen öppna så kommer det komma ut versioner på engelska och kanske till och med lite bloopers. Tills dess så säger vi hej då och vi ses i Marschallens skugga! Booyah!